God morgon och välkomna till en ny dag här i soffans liv. Eller god morgon, ja nu är klockan dags för lunch typ. Ja, 10:10. Jag lagade så sjukt god maträtt igår. Och alltså jag kommer skriva eller lägga in receptet här. Storasyrran tipsade och lagade det åt oss. Alltså det var så gott, det var så gott. Alltså recommend. Jag klipper in ett litet recept här. Och det man har i det är kyckling, soltorkade tomater, minifräsch eller crème fraîche, man får välja själv. Soja, vitlök, olja, paprika, krydda, chili, pulver. Jag hade i också egenodlad chili som är torkad. Jag tror typ att det var det. Annars så skriver jag till allt, exakt allt som var där i. Kolla här förresten, jag måste ju visa. Ser ni? Alltså det här är bara trattkantareller. Alltså ser ni hur sjukt det här är? Alltså jag har ingenstans att lägga dem, så att jag måste lägga dem här. Och vi har tvättat. Annars hade jag lagt dem på torkställningen till tvätten så att det kommer in luft och så under. Men vi var i skogen igår och plockade en massa kantareller. Så jag tänker ni får se det här medan jag äter. I'm gonna run from my given disaster. Speed away from the holy mind. Och idag är det jättefint väder. Nej men god morgon och välkomna tillbaka till en ny liten vlogg. Och jag är på väg ut till mamma och pappa för att vi ska dra ett gäng till skogen. Ni bara va? Vi ska typ plocka svamp och grejer. Så att jag låter typ lite nyvaken, men jag har inte pratat så mycket i telefon. Klockan är typ 11. Så vi ska käka lunch och ta med fika och dra ut i skogen idag. Så att det blir mysigt. Och jag tänkte att jag ska filma lite. Alltså vi är ju inga svampplockare. Jag har ju typ, jag vet liksom inte ens vad man knappt får plocka för svamp. Eller alltså jag vet ju att man, att det är trattkantareller och kantareller som vi vill plocka och sådär. Och jag kommer inte plocka en flugsvamp. Men jag är inte bra på sånt. Alltså inte alls. Men så att vi har med oss Filip, alltså Loppans kille, Filip, sambo. Så att, och han är expert svampplockaren tydligen. Och idag är det söndag den 23. Alltså hur fort går de här veckorna och månaderna? Jag får lite stress alltså. Det är 23 oktober här idag. Häng med! Woo, crazy! Och igår var jag ute och söp så jag är fett trött. Hallå! Titt! Hallå! Kolla. Pappa. Hej! Hej min älskling! Vad var det? Det var ju morfar! Nu ska vi röka svamp, ja! Nu ska vi röka svamp, ja! Ska vi åka och plocka svamp? Hela spåret. Ja, det var det. Ja. Lead the way. We will follow. We will follow. Follow our Phil Burriski med mamma. Men jag har dem i väskan. I magen. Vad säger du? Kan du visa hur de ser ut då? Där har du. Okej, flytta på det. Där och sen så där nere till höger där loopen. Ja, ser. Så ser man en så ser man massor. 100. Jäklar. Det gör det. Nej, jag tyckte också.
Och sitter jag här igen på lilla cykeln. Cykeln. Och ska köra ett överkroppspass tror jag. Eller så blir det ett litet helkroppspass. Vem vet om man får feeling. Men först ska jag cykla en stund. Sen kör vi. Nu har jag duschat, tvättat håret och skjutsat Esche till innebandyträningen. Så att jag ska gå in i mos nu och bara kolla lite. Sitta inte ner på håret. Följen. Spännande. Spännande grejer. Stel. Okej, men jag är hemma nu och har hämtat honom från träningen och vi har ätit tacos och sådär och nu ska vi bara chilla i soffan en stund innan vi ska gå och lägga oss. Så jag vill bara säga tack för att du har tittat och glöm inte för guds skull att prenumerera så ses vi igen i nästa video. Ha det bäst, hejdå! Bonde söker fru.